Exakt samma plats, exakt samma sak. Fortsätter vi. Du. Så ja, slavsbitarna där. Så ja. Sen att när jag hackar så hackar jag en gång, slipper efterhacka. Får man finare bitar. Och dessutom skär man inte ut massa sån lökvätska som gör att man blir halvt blind. Väldigt, väldigt bra faktiskt. Nu fattar jag dock inte varför jag ska envisas med att hacka all min jävla lök så här fint. För att jag ska ändå bara ha löken till att göra en frikassé / gryta eller så löken kommer ändå kokas sönder, så finns ingen mening med att hacka så här fint, men jag gör det för att jag ska träna. Så någonting, bort med dessa. Ni ser min teknik nu. Jag har en knivteknik. Jag har en knivteknik som skonar min kniv så mycket som möjligt. Det är mitt främsta mål när jag ska hacka och grejer. Mitt främsta mål är att inte skada kniven medan jag gör mitt jobb så bra som möjligt. Och använda min kniv på ett effektivt och bra sätt. Jag vill helst inte hålla på att tänka att jag gör så här, fast så här. Detta förstör kniven. Sen att jag inte gör den här tekniken, för när man håller på här och sen rullar och sen går hit och så rullar, den här rörelsen skadar kniven, så gör inte så. Upp och ner. Sen så ser ni att jag gör inte den här strikta japanska tekniken. Jag kör inte den, utan jag kör ju så. Samma sak när jag gör här. Jag ska ju inte att hacka rent så. Upp och ner. Jag ska inte heller hacka så här. Utan jag ska hacka så här. När jag hackar går jag inte bara upp och ner eller gör en lätt skärrörelse. Utan jag använder magen eller något lite. På grund av att kniven är konstruerad för det. Den är designad för det. Och då använder jag den på det viset. Om vi ser till exempel. Ska vi se här. Kniven där. Och den här kniven som jag är van vid att använda. Och så går ner med så att den är ganska rak. Jag har gjort en liten modifikation på den. Om ni ser här. Jag kan lyfta den här så. Utan spexen biter in där. Jag kan lyfta den lite för att göra sådana rörelser.
Men den är gjord för så här. Men den här kan jag göra så. Fan vad länge sedan jag använde den här kniven alltså. Jag har inte använt den här på, jag vet inte hur länge. Men ni ser. Det mest effektiva för den här kniven är ju att göra så. Upp och ner, upp och ner, upp och ner. Upp och ner, upp och ner. Jag gör just den här alltså. Upp och sen ner, upp och ner. Jag går ju inte så. Men det är ju bara min egna stil. Det är inte bara att man kan ju göra så. Absolut kan man göra så. Ska vi se om man kan göra den tekniken också. Jag kan säkert den tekniken. Jag är alldeles för van med denna tekniken. Det här för mig är det skönaste. Jag är ovan med denna. Faktiskt. Nu när jag ser det på kamera själv. Jag kan inte annan teknik än det här. För det är mest ergonomiska och mest sköna för mig. Fördelen med den här kniven är att, ni ser, det är fan så mycket bättre att skrapa upp grejer med denna än en vanlig kniv. Därför jag föredrar kinesiska köksknivar. För ett skrapkort, basically. Och jag är aldrig rädd att den här kommer skära mig. Jag vet alltid exakt vilken vinkel jag slipar mina knivar. Och jag vet exakt alltid att det är helt rakt. Alltid helt rakt upp till den här biten. Så jag kan, här också böja ner lite. För att den ska kunna ha lite diffning här och här. Så om jag hackar lite så här, då kommer jag inte skära igenom saker. Men om jag har lite diffning på båda hållen, då kan jag ändå skära igenom saker. Men poängen är att jag kan ta upp saker så här utan att jag skär mig. Och det vet jag är 100% sant. För det har jag gjort i flera år. Så ja, bra att jag lägger min dator precis vid ett handfat. Väldigt smart ting. Väldigt bra. Tillbaka till Vicoronoxen. Om ni ser här, jag är inte lika bekväm med att jag kan inte slå in spetsen där i heller. Om ni ser, jag är inte lika bekväm med att använda den. Det finns inte lika mycket yta när jag ska hålla på att ta upp saker. Så. Så någonting. Inte världens finaste, men det går. Ska vi se här. Det är lite överdrivet mycket lök, men det är gott med lök. Det är en jävligt behaglig sötma. Så ja. Och med den, så vi ser.
Så ja. Ska vi speeda lite här. Det här går för söligt. Jag kan inte ta 10 minuter på mig det här. 3, 2, 1, kör! Shit. Så ja. Någonting sånt. Och ni ser hur jävla försiktig jag är nu när jag håller på att ta upp saker. Jag vågar verkligen inte ta den här skrapkortsmetoden när jag jobbar med lök. Som när jag är med denna kniven och den kinesiska. Så jag den här skiten där. Så. Jag såg att det var en lök där som var ett halvt fel där. Så någonting. Det hållet också. Där någonting. Ska vi se här. Den här också. Där. Det här blir nog jävligt nice till en frikassé. Jävligt onödigt att jag hackar så jävla fint. Kan vi hacka den 1000 gånger snabbare. Även om jag är 1000 gånger långsammare. Så. Det här lägger vi där. Och jag vet, jag överdrev som fan med lökmängden. Men det är för att jag tycker att lök är så jävla gott. Så att ja, i den anrättningen jag ska göra nu är inte mycket. Det är inte mycket råvaror, det är väldigt enkel rätt. Just det, ett jävligt bra sätt att checka en ägg på. Förutom att kolla med handen och fingrarna här. Och titta. Lägg den under kranen här. Titta. Finns det råägg så spånar upp små ränder som är tydliga. Jag ser lite råägg. Eller jag ser lite, inte råägg utan att äggen har vikt sig på vissa ställen. Det finns ett ställe där jag använder kniven mest. Inget fara dock. Känns fortfarande skarpt där borta. Men lite. Så. Vi kan nog gå på vår nästa task tror jag faktiskt. Bort med det skitet. Den klar. Bort med den här jävla löken. Bort med det. Bort med löken härifrån. Jobba rent och snyggt. Rent kök, ett effektivt kök. Så någonting. Tillbaka med skärbrädan där. Fram till hörn. OCD Jonas. Ska vi se här. Där ja.
Så ja. Perfekt. Skitbra. Fortsätter vi med tomaterna. Finns det olika sätt att skära såna här jävla tomater. Det är ett jävla härp att hålla på med. Jävla jobbigt att hålla på med dessa alltså. Men. Solving. Vi tar dessa. Jag ska bara ha den metoden. Räcker gott och väl. Så. Finns ju olika sätt. Där jag var under sommaren ska vi tomat så här. Så är de klara. 4 snitt. Hur gör man de 4 snitten? Finns lite olika sätt. Flytta kameran hitåt igen. Fan så är bästa kvinnor här. Ni ser ju inte mig. Fan. 15 minuter, en kvart igen. Vi syns